eftermiddag i P4 Dalarna där vi ska börja med att snacka om ny intressant musik som släpps idag. Musik som faktiskt bygger på historien om häxprocesserna i Älvdalen. Och i Älvdalen hänger ju jag nu under eftermiddagen. I början av maj så gav sig artisten och låtskrivaren Anna Wild ut hit på en researchresa då till Älvdalen på uppdrag av författaren Annika Anderbark. Hon har nyligen släppt boken Oväsen i Älvdalen om just då häxprocesserna. Resultatet av det här härliga samarbetet, det är låten Älven som vi strax ska få höra. Först i studion i Falun har vi Anna och Annika. Välkomna hörni! Tack! Ni kallar er för handelsresande i kvinnohistorier. Berätta vad som ligger bakom de där orden. Hur då? Ja, men i bilen så har jag köpt in en massa olika böcker om kvinnohistorier. Och vi tycker det är dags att man lyfter fram de skrivna och oskrivna kvinnohistorierna. Mm. Varför har ni engagerat er så i de här häxprocesserna? Du kan få börja, Anna. Jag har väl haft det som ett tema under större delen av mitt vuxna liv då jag sprang på fenomenet häxprocess bara som begrepp och ord för snart 14 år sedan. Och det är någonting som vi inte pratar så mycket om men som är en så enorm stor del av vår historia som jag inte kunnat släppa. Och sen har jag då hittat många fler nu på senaste året som delar mitt nörderi i det här och passion för att faktiskt berätta om vad fenomenet handlar om och den förlorade delen i vår historia. Bland annat Annika då, ja. Som också är nördig på det här. Varför då? Ja, men jag har bara nördat i 6 år, så det är inte så länge. Jag hamnade ju i Älvdalen på en skrivretreat, fann protokollen och upprördes över den felaktiga historieskrivningen. Så jag har ju grötat ner mig i protokollen och hittat en massa paralleller till nutida fenomen. Vi har till exempel den tysta massans ansvar som är en av anledningarna till häxprocesserna. Och det ser vi fortfarande idag. Så jag tittar mycket på paralleller även med en historisk roman. Vad var det för något som du då, Annika, ville att Anna skulle utforska i Älvdalen? Det som resulterade i den här låten vi ska få höra strax. Alltså jag fick ju en känsla av att någonstans så hittade jag att någon hade skrivit att vanornas ättlingar fanns i Älvdalen. Och då började jag grotta ner mig i nordisk mytologi. Och jag behövde göra den researchen ännu djupare innan jag kan skriva del 2 i bokserien. Och då skickade jag upp Anna och hon hittade ju en massa ännu mer spännande grejer, bland annat fäboristningar som inte är utforskade. Och det gör att vi är på väg dit upp nu för att göra den första dalaresan i de häxanklagades fotspår. För att vi såg att när Anna var iväg nu under de här 3 månaderna så var intresset oerhört stort för den här historien som inte är skriven. Ja, Anna, hur var det för dig då att göra den där resan? Det var ju tänkt att jag bara skulle vara där i 5 veckor, men jag blev ju kvar i 3 månader. För att det visade sig vara mycket större och mycket mer än vad jag hade en aning om. Och sen också vad Annika nog från början hade en aning om också. På vilket vis mer liksom? Älvdalen är ju en mystisk plats på så många vis. Inte bara på grund av att de har ett eget språk. Och jag hade ju sån tur att jag kom i kontakt med de här som verkligen kan Älvdalen och alla hemliga platser, mer eller mindre hemliga och så vidare. Så att utöver fäboväsendet som jag fick lyckan att utforska på många olika sätt så var jag runt på många mytomspunna platser där det finns sägner och sagor som man inte vet stämmer eller om det bara är påhittade. Jag tror att det är mycket mer som stämmer än vad vi kanske vågar tro på. Hur många, lite kort här till sist, vi ska ju strax höra låten, men hur många tentakler inne i dagens samhälle har de här häxprocesserna? För jag frågade 2 tjejer som gick här på gatan nyss, känner ni till så här häxprocesserna? De bara, ja, men jag tror att några av mina släktingar har berättat om att långt bak i våra släktled så var det någon som gick åt i de där häxprocesserna. Är det här liksom någonting som man pratar om en här idag? Nej. Vad har ni bilden? Alltså bilden är att det här har tystats ner och det ser vi redan i forskningen liksom att det tystas ner och den tystnadskulturen finns fortfarande kvar och den jobbar vi ju mycket med. Mm. Så vi fortsätter att jobba för mer folkupplysning när det gäller häxprocesserna. Och då ska vi ta och lyssna på låten Älven och så blir det också releasefest. Ni ska vidare på det nu här i Falun, eller hur? Mm. Yes, Dalarna Design kommer vi finnas på från klockan, ja, om ungefär 20 minuter. Från 4:30 fram till 5:00 så finns vi där både två, jag och Annika. Och du kommer
signera böcker, Annika. Mm. Och jag kommer spela live för de som vill höra det. Och det är lite av de sista möjligheterna att höra mig här nu. Gjort det till nästa. Jag kommer inte upp igen antagligen från 2022. Oj, det är ett tag kvar, ja. Jajamän, Anna sköter releasen. Och sen ska ni till Älvdalen på balkongkonsert också ikväll. Så ni har verkligen fullt upp. Så vi släpper iväg er. Anna och Annika, tack så jättemycket för att ni kom. Nu lyssnar vi på låten. Jaha. Härligt, tack.